Ja, jag tycker man har belyst det med lite mer bilder, lite mer fakta, vad som sker om vi inte satsar mer på våra barn. Det tar jag nog med mig. Vi har ju fortfarande ekonomiska möjligheter och sociala möjligheter att göra ganska mycket åt de problem vi har. Men än så länge så är ju det mycket av problemidentifikation och ännu inte så mycket av lösning, men vi måste ju göra den första delen också. Man förstår ju vilken viktig roll och funktion civilsamhället har när det gäller välfärden. Och jag tror att det är många kommunpolitiker här och de inser nog inte riktigt vilket stöd de kan få ifrån föreningar och kooperativ och de här verksamheterna. Det finns enormt mycket att hämta för att klara framtiden. Just ungdomars delaktighet i medborgardialogen, och där ska vi då ha ett beredningsuppdrag att försöka utveckla just den delen. Förmiddagens samtal om barnfattigdom och hur de fattigaste och de rikaste, hur det här glappet ökar, är ju otroligt tung information att ta på allvar och att börja agera tidigt. Ett problem måste ju sägas tidigt, eller där möjligheterna finns mest. Långsiktigt arbete? Ja, det är ju alltså, som genomgripande. Det finns ju inga enkla svar, det finns bara genomgripande. Så det blir väldigt aktuellt. Många gånger på landsbygden så har man sin identitet i var man bor, hembyn, släkten, och man har någonting runt omkring det. Och det är inte roligt att vara utan arbete i glesbygd, men man blir inte av med sin identitet. Medan däremot i städer så en rörmokare som inte har något arbete är ingenting. Vad är de egna barriärerna och hur kan man komma vidare i samhället om man försöker liksom tänka nytt? Det är nog det. Nej, alltså, jag tänker nog, det är nog samma sak just, för vi har varit på några av de seminarier samma, och just med barriärer, vilka man kan stöta emot både fysiska och inom samhället. Och sen även hade vi varit intressanta diskussioner med småkommuner, hur de ska göra och kunna nå sig fram. Och det var också någonting som var väldigt intressant, att få ett socialt hållbart liv även på landet. Jag vill uppmärksamma alla som jobbar inom de här olika förvaltningarna, offentlig verksamhet och sådär, att unga vill jobba och de vill ofta ha fast jobb. Och det, jag tror det finns ett utbrett tänkande på framförallt kanske i offentliga förvaltningar att man bara vill jobba i projekt när man är ung. Och så är det inte. Så tänk på detta.